Jag heter Erik Holmström och jag driver Malmö Dockteater. Och det är jag som regisserar det här projektet och har skrivit scenerna också. Jag tycker att det här har varit fantastiskt roligt. Alltså, det är ju något jag inte visste hur det skulle vara riktigt. Idén var liksom från början att jag ville prova hur det var om barn skulle spela vuxna. Och det är ju ganska brett liksom. Alltså det kan ju vara nästan vad som helst. Men jag försökte tänka vad som först kom till mig, vad som är att vara vuxen och sådär. Så då tänkte jag på arbete. Så att jag skrev en scen med en anställningsintervju. Jag tänkte på parmiddag. Och skrev en parmiddag där de två paren inte är så väldigt lyckliga med varandra kanske. Då tyckte jag att det liknade liksom på något sätt. Det fanns vissa likheter med Bergmans scener ur ett äktenskap. Så då valde jag att döpa det till scener ur ett vuxenliv. Och så har jag liksom tittat på den här scenen och inspirerats lite grann. Men i den serien så finns det ju inga barn med nästan. Så jag skrev in också att det fanns barn med i scenerna. Och då, eftersom vi har pratat om det tillsammans med Månteatern, att vi skulle göra att okej, barnen ska spela vuxna, men de vuxna skådespelarna på Månteatern ska också spela deras barn. Så att man vänder helt på perspektiven liksom. Så ser jag liksom hur de pratar eller vad man säger. Jag tänker liksom på vad de skulle mest göra. Och jag försöker ofta komma in på ord som barn inte brukar säga om jag vuxna säger. Ja, men det är väl sånt där liksom att också leta efter de här ställen där det är lite tyst. Där man inte vet vad man ska säga. Det är ofta det som är roligt att titta på. Vad händer nu? För då kan liksom de vuxna känna igen sig. Ja, och att jag menar, när saker inte bara går på automatiskt, plötsligt är det någonting som händer. Det blir tystare, det blir obekvämt. Det är ofta det som är kul på teater eller film. När något blir pinsamt, obekvämt, jobbigt. Och i de här scenerna så är det inte så lätt att se att det var det man kan leta efter istället. Man skulle kunna testa att det blir en minut tystnad. Det blir jättepinsamt. Men är det inte så typ ibland att det är typ att vi var åt en gång och så var det typ tre familjer. Och så de pratade som pratade och sen blev det tyst. Och sen hörde jag liksom Susanna så för i början sa man ja, jättegott. Och sen bara, och sen pratade de.
Sen när de inte hade något så hela bara, jag var supergott. Ja, men... Så liksom fortsatte de så. Ja. Så sa de samma saker. Ja, exakt. Går vi ner här? Ja, ja. Trodde du? Jag tror jag sa det sist, men jag sa ganska mycket sist, att vi ska göra en ljudtest. Ja, just det! Vi ska ha en sån här fria. Ja, vi ska prova. Det är inte säkert att ta det, men vi ska prova. Jag har sådana mikrofoner som är så här små som man sätter på kinder. Ja, nej! Jag har aldrig varit lite längre, jag har sådana här tops. Jag sätter på den. Min kommer säkert ja. Varför ska du göra det? Mamma och pappa pratar och vi tycker det blir bäst så. Men ska inte du vara vår mamma längre då heller? Eller? Men det är inte så. Jag är alltid... Så det är ganska många repliker som testar att vara lite så. Ja. Prata till barn. Sen säger barnet plötsligt, men jag hörde i telefonen att det är viktigare än allting annat. Vadå? Då kanske du tappar det där lite grann att vara sådär. Mm. Då plötsligt kommer det som en kritik mot dig. Så där kanske du
efter det kanske du kan släppa det. Du vet ju att jag helst skulle vara hemma mer, du vet du. Men kära du, vad är det? Är du ledsen? Varför det? Är du ledsen för att mamma ska vara borta? Du är alltid borta. Nej, det är inte. Det är inte sant. Jo! Nej, förra gången åkte jag hem en dag tidigare. För er skull. Jag skulle ju egentligen bara stanna längre. Men då säger jag att det inte spelar någon roll. Jag längtar så mycket efter mina barn. Du är ändå alltid borta, så det spelar ingen roll. Jo, det vet jag. Nej, det vet du inte. Jo, det vet jag. Det vet du inte. Så, då ska vi inte börja igen. Jag vet inte det. Okej, då säger du det. Jag tycker det är intressant att ni fråntagar rätten till sina egna åsikter. Håller ni också på så att ni bestämmer vad partnern tycker och tänker, så spelar det ingen roll vad ni säger? Jo, det kan jag känna igen. Jag heter Marie Parkershaw och jag är konstnärlig ledare på Månteatern. Varför har Månteatern valt att göra detta projektet? Vi ville gärna samarbeta med Erik och så hade han och jag börjat prata. Och det var länge sedan, det var säkert 1,5 år innan vi drog igång, innan vi började repa. Och då sa han att han gärna ville göra någonting där han regisserade barn. Och Månteatern, vi gör ju scenkonst för barn och unga, så de är vår målgrupp. Och vi vill göra scenkonst som engagerar och berör barn och unga. Och då är min teori, då måste vi känna dem väl. Vi måste veta vad barn och unga tycker är viktigt. Och därför vill vi stå vår målgrupp nära. Så vi jobbar på olika sätt med ungas delaktighet. Vi har haft ungdomsteatergrupper, vi åker ut och gör workshops i klassrum. Men vi har aldrig innan gjort en hel föreställning där vi då har blandat våra skådespelare med unga. Förutom enstaka, så här, någon improvisationskväll eller så. Så när Erik sa att han ville göra detta så tyckte jag att det klickade in väldigt bra i hur vi jobbar och tänker. Och sen så kan man ju säga, vad ska man säga, fördomen är ju att det är jobbigt att ha barn och djur på scenen. Att man ska helst undvika det när man regisserar. Så det var ju något väldigt lockande i att faktiskt göra en föreställning där barnen spelade huvudrollerna. Och sen är ju svårigheten då att hitta vilka barn skulle det vara och hur skulle vi lägga upp repetitionerna. Men sen då när alla de olika samarbetspartnersen kom in, så kändes det som att nu var det ju bara att köra. Vad tycker du att föreställningen blev? Jag tyckte den blev helt fantastisk. Jag var väldigt skeptisk när Erik skickade manus till oss. För jag har haft väldigt många barn- och ungdomsteatergrupper. Och jag tänkte att det här är ett alldeles för långt manus. Det är alldeles för komplicerat manus. Och jag tänkte nu får vi liksom säga till honom att korta ner. Men jag tänkte jag ska vara tyst. Jag ska inte säga det till honom utan vi får undersöka hur det funkar. Så det var väl för mig först den största grejen. Att det höll att göra ett så pass avancerat manus. En så pass lång föreställning med en så ung publik. Men och sen se barnen agera tillsammans med våra skådespelare. Och när de spelar de här situationerna som de inte själva har upplevt men ändå förstår innebörden av. Det var då det för mig blev helt magiskt. Hur är det att spela vuxen? Det är väl lite stelt liksom. Alltså man kommer typ in i en helt annan roll och så ser man typ vuxna på ett annat sätt. Ja, man lär sig mycket mer om vad vuxna pratar om och så. Alltså det känns ju konstigt hur en vuxen lever. Ja, alltså vi använder ju inte riktigt såna ord som de vuxna använder. Så då är det väl lite konstigt att man liksom, om man säger det. Är det svårt att spela vuxen? Lite. Ja, det är ju svårt vad man har för då. Alltså, man liksom, man vet ju för att man är liksom vuxna ju. Alltså. Men det är ju liksom spännande och så.
Ja, man känner sig lite, alltså man känner sig väldigt annorlunda när man gör det. Tycker ni det är kul? Ja, det är jättekul. Ja. Vad brukar ni tänka på när ni spelar vuxen? Jag brukar tänka på liksom, det känns lite normalt för mig. Men liksom, jag brukar tänka på vad skulle jag ha gjort i den situationen om jag var vuxen. Och liksom, sen brukar jag tänka på hur jag liksom har sett att andra vuxna beter sig. Typ att man är allvarlig. Yeah. Man får ju börja tänka, alltså jag börjar tänka på ett annat sätt. Liksom. Om jag ska vara arg, då försöker jag liksom tänka mig hur en vuxen är när den är arg. En sista fråga. Ja. Ska det bli kul att framträda framför folk? Ja, det ska bli jättekul. Ja. Sitter närmare. Känner man så om man sitter. Ja. Det är allting är lite annorlunda här. Ja, det ni ser att det är lite mindre. Ja. Men det kommer inte vara något problem. Nej. No problem. Precis. Så ska det låta. Hur har det varit att jobba med teater? Det har varit jätteskojigt. Väldigt roligt projekt har varit. Det har varit roligt att jobba tillsammans med barnen för att de tillför någon speciell sorts energi och infall på något sätt. Det har varit roligt att jobba tillsammans med Erik för han har jag inte träffat förut. Jag har inte jobbat med honom förut. Så det har varit ett jättekul projekt. Jag tycker verkligen det har varit något av det roligaste jag har gjort, alltså att jobba med barn. Det är liksom, det blir liksom, när man tittar på barn som spelar vuxna så blir det blir något annat perspektiv och... Jag tyckte redan från första repdagen att det var jättespännande att titta på. Så för mig har det bara varit att liksom go with the flow och försöka lära dem saker jag kan om skådespeleri och liksom hur man kan jobba med scenerna. Och så har vi haft ganska kort om tid, så det har ju varit rätt så stressigt, men jag tycker vi har kommit långt på den korta tiden. Liksom. Så att över förväntan tycker jag verkligen att det har gått. Men jag tycker att jag har varit ganska, liksom, inte sträng, men jag har varit ganska liksom... Jag vill att pusha det här, så att alltså jag har inte nöjt mig. Jag tänkte att vi kan hela tiden jobba vidare. Så jag har kunnat vara en ganska jobbig regissör. Ja, men det är bra, men lite till så. Det ska vara lite till så. Så får jag påminna om det här mera så. Liksom. Och försökt pressa det liksom, längre och längre. Och det känns som att de har tyckt det var roligt. Liksom. Tror du det skulle vara svårt att jobba med barn? Ja, men jag tänkte att det som kunde vara svårt var liksom... att få dem att vara koncentrerade. Att de inte bara skulle springa runt och göra annat och liksom och att få dem att lära sig all den här texten och så liksom. Och kanske om det skulle bli bråk eller att det var konflikter bland barnen, hur man skulle hantera det och sådär. Men det har ju varit så mycket, det har ju varit så bra förberett och sen är det också så att alla de som är med har valt att vara med själva. Det tror jag var viktigt att så att de har fått frågan i sin klass vilka som ville och då var det 10 stycken som ville vara med som gick i femman och bara det att de ville vara med frivilligt och tror jag gjort mycket. Och sen att de har haft den här hela hösten varit med Maria och fått ihop den här gruppen. Liksom och, så att det har ju varit jättelätt tycker jag. Och de har varit jättekoncentrerade och ambitiösa och liksom intresserade. Och så det var ju lättare än vad jag trodde faktiskt.